Fan, har man kommit hit med sin musik och liksom fem losers från Eskilstuna som inte egentligen kan spela liksom, så vill man ta det. Man vill se hur långt kan man ta det här? Alltså, vi tycker att vi har något jävligt bra att komma med liksom. Mm. Vi tycker att vi fyller jävligt mycket tomrum. Det är väldigt mycket Depeche Mode över vårt tänkande om hur ett band ska se ut. I sig såg de ut som jävla töntar när de började. Liksom. Men de blev ju ganska hårda sen. Liksom. Man vill vara till ett hårt rockband som ser sura ut på bilder. Liksom. Och man vill vara någon som folk ska vara lite rädd för att lära känna. Liksom. Det ska vara en sån otrolig gängmentalitet. Som mystik. Det måste det finnas i musik. Jag menar, fan, det är inte... Det är inte så att vi lyckas jämt med det, liksom. men man kan fan försöka. Mm. För att det var därför jag började lyssna på vissa band, för att de såg jävligt hårda ut och var jävligt mystiska och spelade obehaglig musik. Jeg leste et sted at etter et halvt år omtrent i replokalen, i øvelseslokalen, så satte dere opp en masse mål for hva Kent skulle oppnå. Hva var de målene? Vi så framfor alt at vi skulle bli sånne her pappdokker i skibutiken, okay. Som var våran forestilling om maksimal suksess. Liksom. Det var det største man kunne bli. Og så ble vi det. Mm. Det var ju ett utav målen liksom, men att vi skulle bli störst i Sverige, och det blev vi också. Och att vi skulle bara hela tiden göra musik som vi själva frös på och skita i vad andra tyckte, och det funkade liksom. Jag vill ha min tunga där, så nära till men så nära. Ja, en annen ting jeg henger på, jeg leste Expressen-intervju. Så var det vel du som sa at kan man ikke gjøre parodi på seg selv, så er man lost. Hva mener du med det? Jo, jeg mener det at... Faen, det er jobbig. Jeg mener det at man måste kunne ta det man gjør på skoj også. Eller man måste inse at for vissa mennesker kanske vi framstår som ett gäng pretentiösa idioter liksom. Och det där måste man kunna leka med själv också. Man får inte ta sig själv på så stort allvar så att man hela tiden sitter och diskuterar sin musik med tända ljus och glas rött vin och liksom. Det är också ett litet skyddsnät för oss, för att den dagen vi får dåliga recensioner så gör inte det någonting, för vi har redan sågat oss själva mycket mycket värre. Dere har veldig stor selvtillit, selvfortroende, i hvert fall så gir dere inntrykk av det i intervjuer jeg har lest med dere. Hvor kommer den fra? Det har jo også en del i at komme fra en liten industristad og liksom komme til Stockholm, og man skal faen ikke tro man er noe og allting. Mm. Men vadå, tenk om jeg tycker at vi er et jævligt, jævligt bra rockband. Nej. Skal ikke jeg få si det? Skal jeg si at nej, vi er faen ikke. Det er opp til andre å bedømme. Ja, precis. Det er så jævlig patetisk. Liksom. Men fan, jeg tycker at vi er best. I Sverige liksom. Jag tycker att vi är ett jävligt, jävligt bra rockband. Och jag är
otroligt stolt över det vi gör och över det vi har uppnått. Det finns ingen poäng om jag släpper en skiva som man tycker är, ja, den här är väl lite bra, den här är väl, den här funkar väl bland allt det andra. Det är inte, jag menar, om man tänker så kommer man inte någonstans. Då kan man lika gärna gräva ner gitarren i trädgården och hoppas att den blir ett plommonträd liksom. Det var vår reporter Kjell Pølsen som har vært ute og truffet Kent, som for øvrig er på Norges turné for tiden. Torsdag spiller de i Oslo, Stavanger på fredag og Lillehammer på lørdag.